Många har förlorat sin personliga assistans och som vi såg i inslaget här just nu, de här senaste månaderna har antalet personer som får personlig assistans minskat drastiskt. Och en av dem som har drabbats av det här har jag med mig, Mattias Rydman. Du har blivit av med 2/3 av de timmar du hade från början. Ja, exakt. Jag har blivit av med dubbelassistans som jag hade förut. Så från 19 timmar i veckan jag jobbar på vardagarna inne i stan, och det har ju gjort att jag inte kan följa med på möten och så med jobbet när vi åker iväg, för det är vid resor och sånt som man behöver vara två, alltså som jag använder med dubbelassistansen, och det gör ju att jag inte kan åka med jobbet och sådär. Vad jobbar du med? Jag jobbar in i stan på en myndighet och jag är webbredaktör. Jag gillar ju mitt jobb jättemycket, så att det är verkligen, ja, det är jobbigt när man inte kan vara med på allt liksom, sådär. Men samtidigt så, och den här reformen är ju otroligt viktig, det är ju en rättvisereform, och det har ju liksom möjliggjort att jag kan liksom leva själv och bo i egen lägenhet och ha ett jobb och leva som alla andra, och det är det som är lagens, det är det som är meningen. Och nu blir man ju rädd liksom för att det ska försvinna ännu mer och att man inte ska kunna göra det som man vill liksom. Så. När du säger reformen, då menar du alltså lagen LSS? LSS från 94, assistansreformen. Så. Som handlar om lagen och stöd och service för de som har funktionsnedsättning. Exakt. Och nu håller man lite på och ruckar på det här då, uppfattar du, eller? Man ruckar, man försöker liksom spara pengar och dra ner liksom assistansen. Och jag har ju omprövningar i vartannat år ungefär. Liksom, och det, då blir man ju ofta rädd att de ska dra ner ännu mer. Och det är liksom en osäkerhetsfaktor varje gång. Liksom, och man vet aldrig från gång till gång hur mycket hjälp man kommer att få. Liksom, sådär. Så varje 2 så sitter du med andan i halsen och vet inte? Ja, varje gång det kommer en sån där omprövning så blir man ju rädd för att de ska spara ännu mer och för att man inte ska få kunna leva som man vill och ha ett jobb och liksom kunna leva som alla andra, det som lagen är tänkt att vara till. Liksom. Så det är jobbigt. Så när det är möten på ditt jobb och alla andra åker på konferens och sådär, då kan det bli så att du inte kan hänga med? Ja, det har ju hänt att jag inte kan. Ja, det är svårt att få ihop det liksom då, eftersom jag behöver 2 assistenter när jag åker iväg på saker. Så just för det är då jag använder dubbelassistansen liksom också. Det påverkar ju liksom så här. Nu, men på jobbet går det bra, men just när jag åker iväg på saker så är det svårt. Varför, om jag får fråga det, varför behövs det 2 personer? Jo, men det är för att man inte, alltså hemma har ju hjälpmedel och sånt där, takliftar och liksom så där, och det finns ju inte när man åker iväg så där liksom, och då. Och om jag ska kunna vara med mina kollegor och åka iväg så då måste man ju vara 2 stycken, för att det är inte alltid man kommer fram överallt att det är anpassat liksom och liksom så där, och man behöver ju ha liksom hjälp, och eftersom takliftarna och sånt där kan man ju inte ta med sig liksom. Nej, och det kan vara ganska tungt att lyfta dig ensam. Ja, det är det absolut. Man måste vara 2 om man ska. Det är en säkerhetsgrej för mig också att det inte händer något liksom. Så att det är jätteviktigt att det. Så förut så hade du 18 timmar i veckan och nu har du bara 6, stämmer det? Ja. Så det, ja. Så man är ju orolig över utvecklingen liksom, att det blir mindre och mindre liksom, sådär. Så.
det är därför jag är här idag. Liksom. Ja, vad skulle du vilja säga till regeringen och andra som bestämmer? Jag skulle vilja säga att de... Att man skulle vilja att tänka på hur de själva skulle vilja ha det om de var i våran sits. Alltså att om man ska tänka efter själv liksom hur skulle man själv vilja ha det? Tycker de att det är okej okay att de frågar hur lång tid det tar att gå på toaletten och hur många... Liksom det har jag svårt att se att de skulle kunna fråga någon annan som inte är funktionshindrad. Det skulle bli ramaskri liksom, men för oss som är funn, då räknar man med att man ska kunna svara på det exakt hur lång tid det tar. Liksom. Så det är okej att säga så här lite förnedrande eller lite personliga frågor i alla fall, hur lång tid tar du på dig på toaletten, som man aldrig skulle säga till någon annan? Nej, det skulle inte fungera liksom. Men för oss som är funktionshindrade då, eller som behöver assistans, då kan man liksom fråga det och ingående med minuträkningar och hit och dit. Och det går ju liksom inte att säga, det är ju omöjligt liksom. Nej, det skulle inte jag kunna svara på heller. Nej, så det, och det är också liksom en sån där väldigt viktig sak att få med att även om man liksom, när man väl har fått assistansen så är det ju ändå liksom just den här om... Just att det är så ingående frågor och det är liksom så, och det är så det är liksom så intimitetsfrågor liksom, som alla förstår ju att man behöver hjälp och då ska man inte behöva, ja, det borde vara självklart, man ska inte behöva räkna minuter och sekunder liksom och så där. Det, ja, här är så att det.